tar hushållen och bankerna för stora risker när de finansierar bolån. Det var ganska tydligt att Riksbanken har en del åsikter här. Det är frågor som vi pratar mycket om och vi tycker ju att hushållen tar stora risker genom de stora skulder som de har. Genom att bostadspriserna har stigit och så vidare. Och vi pratar också en hel del om bolånemarknaden och marknaden för bostadsobligationer. I Sverige är det säkerställda obligationer helt dominerande. Och vi tycker ju att det finns stora löptidsobalanser där. Bankerna finansierar sig kort och har tillgångar med lång löptid. Och det är ju ganska naturligt. Det är ju en vanlig del av bankverksamhet. Frågan är om riskerna är för stora. Men i grund och botten handlar det förstås om att man vill att bankerna ska vara solventa. En solvent bank löper mindre risk att hamna i en likviditetskris om man har kapitaltäckningskrav. Så mot den bakgrunden, vad är då problemet? Då kan man säga att de här siffrorna som Martin har tagit fram och som vi alla känner till, de visar ju att banker fungerar som vi tänker att banker ska göra. Banker ägnar sig åt löptidsomvandling. Och ur det perspektivet är det fullständigt naturligt att vi ser den här bristande balansen. Men vi vet då att det finns en risk. Så det är liksom fördelen. Bankerna gör det vi tycker att de ska göra. Men vi kan då säga att det finns en risk för att det blir en likviditetskris. Och vad är risken med likviditetskrisen? Ja, ur ett samhällsekonomiskt perspektiv, vad är problemet? Ja, är det en ren likviditetskris, då väntar vi oss ju att Riksbanken ska ställa upp. Det är ju faktiskt den klassiska uppgiften för en riksbank att vara lender of last resort. Så kan man konstatera att Riksbanken tycker att vi tar alldeles för stora likviditetsrisker. Jag ska försöka nyansera den bilden och kommer fram till svaret att vi tycker inte naturligtvis att vi tar för stora likviditetsrisker. Samtidigt så är det vår bild också att även om vi inte ser stora finansiella stabilitetsrisker kopplade till bolånen, så ser vi makroekonomiska risker. Hushållen har väldigt hög skuldsättning. Det är inte uppenbart att hushållen förstår de risker de tar fullt ut när det gäller att räntor kan gå upp och att de kan tappa inkomster. Och det kommer att innebära att de sannolikt drar ner sin konsumtion i ett dåligt scenario när bostadspriser faller eller konjunkturen går ner mycket.